Här så har jag höjden y centimeter av en planta, kan under en växtperiod beskrivas med formeln som ser ut på det här sättet, där x är tiden i dygn efter planteringen. Hur hög var plantan när den planterades, alltså vid tiden x är lika med 0? Och det jag då ska göra, det är att sätta in nolla istället för x i den här formeln, så jag får att y är lika med 4,5 adderat med 0,5 multiplicerat med x, och x är ju 0, så skriver jag multiplicerat med 0. 0,5 multiplicerat med 0, det är 0, så det blir bara 4,5 som är kvar. Och y betyder ju antalet centimeter, det fick jag veta här, och det är viktigt att veta om det ska vara i meter eller centimeter eller millimeter eller vad vi har för enhet på y. Så svar, plantan var 4,5 centimeter när den planterades.